flow. Kolla, vi gör en liten soundcheck. Vi delar mitt i tur, vi tar den här halvan först. Mår ni bra? Ja! Ja, det var inte, det var ju lite så här. Sover ni eller? Ja, det känns lite så. Okej, nu får en andra chans, jag checkar lite mer. Mår ni bra? Ja! Arma ni två, superbra. High five! Ja, vad heter du? Henke. Henke, trevligt. Ställ dig upp ett tag, Henke. Du går på turén. Ja, men du heter inte Henke. Eller han, nej. Ja, han ser bra ut. Vill du komma upp på scen sen så kan vi såga ut dig. Jag har en jättestor låda du ska poppa in i, sen är det mycket blod och det är motorsågar och... Är du med på det? Ja. Jättebra, toppnorsk, vi kommer till det lite senare. Så hade jag någon här, vad var det du hette? Emelie, ge Emelie en fantastisk stor applåd, hon har fått sig... Otroligt bra med svävande bordet. Jag tänkte vi ska ta hjälpa dig igen, så om du kommer upp på scenen Emelie, och så ställer du dig här. Det blir jättebra, så vänder du emot mig. Så backar du lite. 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 Lite till. Bra, okej. Okay. Och så sätter du ena benen framför andra också. Så ja. Lite till. Bra, okej. Okay. Känns det bra? Är du stadig? Ja, lite hand sådär, ja. Och så vill jag att du håller upp ena handen så här också. Och så ser du in i mina ögon. Så gör du exakt som jag på tre. Ett, två, tre. Arr! Ja, det där var inte så imponerande. Det var lite mycket norsk skogskatt. Det måste vara lite mer puna så här. Det måste vara lite mer jävla anamma. Så vi kör en gång till. Ett, två, tre! Nu är det din... It's your moment to shine, Emily. Det är nu du ska ta för dig. Du har alla de här... niorna tror jag är. Ni ska börja gymnasiet nästa år. Så håller på och kollar och filmar och lägger det på Facebook. Ja? Det är bra. Jättebra. All right. Så du kommer bli YouTube-stjärna. Du kommer tjäna pengar. Så får du tänka. Ett, två, tre! Vi kör bredvid, det blir jättebra Emily. All right. Men om du fortsätter att stå så där så vill jag att du håller din händer lite kopade så där, lite så här. Och inte lite så här utan lite mer så här. Ja, jättebra. För du ska nämligen hjälpa mig nu, för vi ska göra någonting som heter The Waterfall. Och det här är väldigt svårt. Det innebär att man släpper kortleken från en viss höjd. I det här fallet börjar vi på 30 cm. Och du Emily, du ska vara med ut ifall att det går fel. Skulle jag tappa ett endaste kort, alltså missa den med handen när jag släpper kortleken, och det faller mot golvet, då ska du, Emily, med livet som insats, kasta dig mot golvet och fånga kortet innan det träffar golvet. Är du med, Emily? Med livet som insats. Och du? Då kör vi! All right. Är ni taggade allihopa? Det är bra, YouTube! Ni är med, jättebra! Då kör vi 1, 2, 3, 30 cm alltså. The Waterfall. Hepp. Bra reaktion på dig, det är fort där.